Fuckin' ryggen. Jag smäller av, vad ni ser ut. Vad ni ser ut. Stefan. Jag var ful. Ta på den. Kolla mitt hostet. Vilken haka. Kolla hakan. Vilken skita han får där, vet du. Det var den största skitan i sån. Vad är det då? Davy! Mammut! Snedbenen då? Sicken Frankenstein fan. Ögonen sitter sju meter. Ögonen, kolla. Frankenstein. Jag tror han smäller av. Frankenstein. Och det var det värsta jag sett alltså. Vilka ögon. Här ser vi ögonen. Kolla halsen. Giftig hals killen har han. Kolla munnen. Klickar tänder. Vilka näsbor de ska ha. Vilken mun, vilken haka. Ja, oh, du är den största idag alltså.